PHET Javapp. Så här är en kran som droppar. Så vi kör igång med den, så droppar kranen. Ingen med det. Man kan ändra på amplituden, det vill säga man har en stor droppe. Eller så kan man ändra på frekvensen, det vill säga hur ofta det droppar. Så vi tar lite lagom stor droppe, så tar vi lagom frekvens och ser vi att vågtopparna har visst avstånd här då, som är förstås då våglängden. Man ska förstås teckna det här som en vattenyta, så att om vi roterar den här så från sidled så skulle den se ut så här ungefär. Om vi tittar på den uppifrån. Om vi nu har två droppar istället. Två droppande kranar, då ser vi att det blir ett interferensmönster. Det är någonting som ni bara sett förut, åtminstone i princip. Det vi ser här då att när de här två interfererar så använder man vad som kallas superpositionsprincipen. Det betyder att man lägger ihop varje våg för sig. Så det kommer en våg härifrån och en våg härifrån. Och i varje punkt så lägger man ihop deras amplitud, det vill säga hur mycket vattenytan svänger på grund av den här, hur mycket det svänger på grund av den här. Lägger man ihop det i varje punkt för sig. För att förstå lite vad som händer så kan man lägga till en detektor. Så man tar en detektor och bestämmer på vilken punkt man mäter i, till exempel den här punkten. Så ser man att här svänger det på ganska bra. Och det här är alltså en buk. Här svänger det maximalt mycket. Det är en slags konstruktiv interferens mellan de här två dropparna. Som har att göra med att det är precis lika långt härifrån till hit som det är från den här droppen till hit. Och därför kan de konstruktivt interferera. Medan i den här punkten så är det mycket mindre total amplitud. Så enligt superpositionsprincipen så måste de här vågorna tydligen jobba emot varandra här. Och det gör man att det är olika avstånd härifrån. Det är lite närmare till den här och lite längre från den här. Och det råkar vara så att de blir precis ur fas. Så de precis jobbar emot varandra i den här punkten. Så vi har alltså konstruktiv interferens här, destruktiv här. Och det bildar en slags linje här av destruktiv interferens. Och den linjen beror på hur mycket frekvens man har. Så om vi ändrar frekvensen, när vi drar upp frekvensen till exempel, så ser vi att linjen som vi förut hade här nu antar en annan vinkel. Så det blir en annan vinkel som den här linjen, som den här destruktiva interferensen är ute efter, ändras den vinkeln. Medan om vi ändrar amplituden så ser vi att den här linjen förblir samma vinkel. Det blir bara en annan, så att säga, storlek på svängningen, amplituden. Okej, det var vattenvågor. Så vattenvågor ska man egentligen ha ganska bra intuition för. Men ljusvågor kanske man inte har lika bra intuition för. Eftersom ljus ju rör sig så fort. Så i vardagsspråk så brukar vi inte ens prata om att ljus rör på sig. Man tänker, man slår på en lampa så blir det ljus direkt, så att säga. Men nu tar vi gör det här i slow motion. Så vi tänker oss att vi kan sakta ner vågen. Som är rött ljus. Så lyser det verkligen, så blir det verkligen en vågrörelse som du ser väldigt snabb. Vi tänker oss att visa den väldigt långsamt. Det kommer vara intressant för oss att vi kommer att ta blått ljus. Så med den här våglängden här så blir det en annan färg. Vi kan ta ganska ordentlig amplitud. För vi tänker lägga till en dubbelspalt. Så dubbelspalt motsvarar att ha två droppande kranar som jag hade tidigare. Vi har lite smalare hål här, inte för smala. Så det motsvarar att ha en droppande kran här. Och en droppande kran här. Men man gör så här istället för att ha två. Man kan inte ha två ljuskällor och sätta en här och en här. För det är svårt att få dem i fas. Dropparna är bara att sätta kranen så att den droppar samtidigt. Eller bara. Men man kan försöka. Medan här är det betydligt enklare. Nästan enda sätt att göra på. Är att ta en ljuskälla. Och ha två hål. Och då funkar alltså varje hål ungefär som kranarna. Som står och droppar borta. Vi ser att det blir samma typ av fenomen. Vi ser destruktiva interferens här och konstruktiva interferens precis här i mitten. Nu kan vi också ta och visa en skärm. Så istället för att lägga till en detektor när vi mäter en viss punkt så kan vi säga hur ska det se ut om vi ställer upp en skärm här. Och den här skärmen visar alltså intensiteten. Intensiteten är amplituden i kvadrat. Eller om man som vi kommer att se när man har en komplex våg, en komplex tal som skriver vågen, så är intensiteten är absolutbeloppet i kvadrat. Så om du har de här linjerna då, de här linjerna som man ser här av destruktiv interferens, så blir det förstås då en mörk linje på skärmen där det är destruktiv interferens och en ljus linje där det är konstruktiv interferens. Och det är någonting som ni bara sett förut åt det. Men förut kanske ni inte har lekt så mycket med att flytta. Prova att man kan flytta på det här.
och man kan hålla på att ändra på spaltstorleken och se hur det påverkar mönstret på skärmen. Så vi ser att den justeras när de här vågorna väl har träffat skärmen, så kommer den här skärmen att ändra vad man ser på den. Om jag flyttar den hit bort, så tar det ett tag för den här vågen att komma hit och tar ett tag för skärmen att påverka, så det blir något annat mönster här på skärmen, ser vi. Och det var ungefär det jag tänkte säga om det här. Så man kan gärna prova lite grann med det här själv och se om man får någon känsla för hur det här fungerar. Nu tänkte jag återgå till att prata lite allmänt om vågor. Så här hade vi alltså vattenvågor. Vi sa att de här linjerna som vi ser här är de här destruktiva interferenslinjerna. Man kan räkna ut vinkeln som är mellan rakt fram och den här linjen utifrån vad det är för frekvens eller vad det är för våglängd, vilket är ekvivalent när man vet vad våghastigheten är. Ljusvågorna fungerar på samma sätt. Man ställer upp en skärm här borta. Så ser man hur de här mörka banden bildas. Så de mörka banden är alltså med destruktiv interferens från de här två, effektivt de här två källorna här, som egentligen bara är en källa med en dubbelspalt. Man kan också prata då om ljudvågor. Och när man delar upp dem på olika sätt, så kan man göra något som kallas för Fourieranalys. Där har jag också en liten Java-app som hjälper oss att göra det. Jag tänkte ta och plocka fram den. Så det här är Fourieranalys. Vilket bara betyder att man tar en våg. Och antingen så tar man en riktig våg, en ljudvåg till exempel, och delar upp den i olika delar. Någon som har håller på med ljudanalys i en studio till exempel vet lite grann om det. Eller kanske jättemycket. Men här ska vi göra tvärtom och börja med en grundvåg. Sen bygga upp en riktig ljudvåg från de här grundvågorna. Eller ganska riktigt. Så här finns en ljudknapp som man kan slå på den. Så hör vi faktiskt lite grann hur den här låter. Så det här är alltså den här frekvensen, den här röda här. Alltså en viss frekvens. En viss våglängd. Så slår vi på den här också, så har vi en annan frekvens, en annan våglängd. Och slår vi på den här, så ser vi att den har ytterligare en högre frekvens, en kortare våglängd. Tillsammans så bildar de här ett litet ackord, som man kan kalla det. Jag slår av det nu för att bli lite jobbigt i längden att lyssna på, men vi kan slå på det igen sen. Här kan man klicka på autoskalning så att den inte försvinner ut ur bilden här. Så vi kan fortsätta lägga till sådana här olika mängder av varje sån här frekvens. Och vi ser att när vi lägger till många, så är det något som händer. Eftersom alla går igenom noll, vi har definierat det så att alla de här grundvågorna går igenom noll, då kommer de att ha ganska lika fas i nära, det vill säga de kommer att vara på ungefär samma ställe i vågen, nära Origo. Och det kommer att bli konstruktiv interferens precis runt Origo. Medan här borta, längre bort från Origo, så är de mer slumpmässigt fördelade, de här faserna. Så det kommer att tendera att släcka ut varandra. Det är inte helt lätt att förstå varför, utan man kan prova lite grann här och se att det är det som händer. Och faktum är att man kan göra det här ännu bättre. Så ju mer man lägger ihop de här, och ju mer utav en viss frekvens här i mitten man tar, så desto mer lokaliserat blir den här vågen. Och för att göra det tydligare så kan vi gå till, man kan välja här borta, kan man ta istället för custom, så kan vi ta wave packet. Man kan ha ett litet vågpaket. Så om jag tar bara lite av den här första röda frekvensen och lite mer här, så tar jag lite mindre av de här höga frekvenserna här. Då får jag något som låter så här. Inte så mycket bättre, men det är i alla fall en annan typ av ljud. Så det här är massa olika frekvenser tillsammans. Och då ser jag att det blir väldigt väl lokaliserat. Den här vågen finns inte så mycket här borta, finns inte så mycket här borta. Men det finns en våg här i mitten. Och det är alltså ett vågpaket. Och det här är väldigt centralt sen i kvantfysik, där man tänker sig vågpartikeldualitet. Man tänker sig en partikel som är lite lokaliserad, den finns bara i en viss lokalt område. Så behöver man ett vågpaket för att beskriva det.